Hallå? Vi är här utanför gymmet! Jag tänkte idag att... jag har inte lagt upp någonting med bröst. Jag har mest lagt upp hur jag tränar rygg, hur jag tränar ben, hur jag tränar axlar. Lite armar kanske, men inget bröst! Så idag så tänkte jag vi skulle köra bröst. Visa så mycket som möjligt, lite bänkpress. Jag försöker öka vikterna i alla övningar och det går... ja, men det går rätt bra. Så jag tänkte idag ska vi se hur mycket mer vi kan öka i allt. Nej, men vi ska köra på där. Jag tänkte visa er så mycket, nästan hela sessionen. Och sen tänkte jag vi ska åka hem. Och sen tänkte jag visa, jag har pratat lite om hur min diet har gått och vad som har hänt den första månaden. Så det är vad som kommer hända idag. Full sesh, bröst, hem, äta, visa lite resultat. Det ska bli en good day. See you inne på gymmet. Then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. I'm tired of the pain. Go där jag ska vara i den bästa fysiska formen som jag bara kan vara fram till jul, till julafton. Det är målet. Vad jag säger det är att jag ska vara smal, slim, få fram appsen lite mer struktur, definition, att det ska synas mer. Det jag vill det är väl att det ska vara mer struktur, det ska synas mer. Jag vill ha bort fettet på magen så mycket som möjligt och benen. Och den här första månaden fick jag faktiskt bort ganska mycket.
Jag gick inte ner så mycket i vikt som jag trodde att jag skulle göra. Ja, men rätt bra ändå tyckte jag. Och här är en bild precis när jag började. Och här är en bild för 5 dagar sedan, tror jag. Jag försökte köra low carb, så jag försökte just kroppen äta mig själv, äta fettet inifrån. Ingen pasta, ingen bröd, ingenting. Då vill man att kroppen ska börja äta sig själv. Det är målet med low carb alltså. Så det var målet i början och det gick jag ju på. Det är helt okej. Nu är precis innan den här bilden togs. Den är efter en månad. Då hade jag faktiskt börjat ladda med lite mer kolhydrater igen. Och så trän tungt, lyft tungt, håll formen någorlunda bra. Nej, men håll formen ganska bra. Jag vill dela mina styrkeökningar. Jag tänker att vi kanske tar det på slutet när vi har gjort en hel diet. Anyway! Vi fortsätter pumpa, vi fortsätter äta mat och ni får bra. Tack för att ni kollade, jag uppskattar det. See you soon! Bye!